Nu är vi på väg att få in resultaten även i 88-kilosklassen. Där har vi vidare folkgrupp A. Daniel Karlsson Gladius med 2 segrar. Och Henry Lindros Gladius med 2 segrar. Följande övriga har tävlat klart. Joel Liljengren, Nils Smed, Anders Stjernqvist, Magnus Lindeborg. Ni har tävlat klart. Henry Lindros och Daniel Karlsson är fortfarande kvar i medaljstriden. Alltså finalen i masterblå på matta 2 just nu. Det är Mikael Olsson mot Jens Nylander. Vi håller på med upplösningen nere i 82,3 kilosklassen. I den andra semifinalen. Gustav Andersson och Oskar Ek. Vi ska ha tag i en finalist och en bronsmedalj. Mauro Salamato, tatami number one, please. And we have an identification card, Tomasz Kunicki. It's a Polish one. Please come to tatami number 4 where you can pick it up. Som ni märker nu var det glesa ut lite på mattorna, men det är för att vi börjar närma oss slutet på tävlingen. Och vi hade hoppats att vi skulle vara färdiga klockan 15, ser ut som att vi håller tiden även idag. Vi håller på med en match ner på matta 1, segraren går till bronsmatch mot George Santos Stjernfeldt. Sen har vi en final också att se fram emot den. Vi håller också på att få in resultatet i 88-kilosklassen. Och där vet vi som vi sa innan att Daniel Karlsson och Henry Lindros är klara. Vi har också ett pass. Erika Paulina Elisabeth Perssons pass. Som finns i huvudsekretariatet under läktaren. Vad är det?
Mycket bra!